Jag skulle inte stå här idag om det inte var för organdonation. Mitt namn är Emma, jag är 33 år gammal och jag är hjärttransplanterad sedan 6 år tillbaka. Jag kan ha följt med hjärtsvikt, eller så kom det när jag var liten. Det kommer vi aldrig få veta exakt. Det var först när jag var 26 år som min hjärtsvikt upptäcktes. Och då var det så allvarligt att jag var dagar eller timmar från hjärtstopp. Det kunde ha stannat när som helst. Jag var mitt uppe i planeringen för att göra en svensk klassiker. Eftersom jag det senaste halvåret hade tyckt att jag blivit väldigt trött och andfådd. Min enda tanke var att jag hade tränat för dåligt. Jag hade varit lat. Jag förstod inte alls att det var fel på hjärtat. Så jag satte upp ett stort mål, en klassiker. Som tur var så stukade jag foten innan Vansbrosimmet och kunde inte delta i det loppet. Och det var bara några veckor senare så var jag inlagd. Uppkopplad till en hjärtmonitor. Med ett hjärta stort som en damhandboll i storlek. Vätska i bägge lungorna och en diagnos. Hjärtsvikt. Som innebar tabletter livet ut. Men vi trodde alla att jag skulle bli frisk på medicin. Tyvärr så är jag en av dem där medicineringen inte fungerade. Och det var strax före första advent 2012 som min hjärtläkare för första gången yttrade ordet transplantation. Och min första tanke var, det här överlevde inte jag. Jag visste ingenting om vad det innebar att transplanteras. Men det här var för stort. Att mitt hjärta skulle ut, någon annans skulle in och det skulle funka. Tiden på väntelistan var väldigt tuff. Jag var livrädd för att missa samtalet och hade mobilen med mig överallt, även när jag satt på toaletten. Men jag var också livrädd för själva samtalet och tänkte, vad händer om de ringer ikväll, jag åker in och sen går allting fel som kan gå fel. Då var det här min sista dag. När samtalet väl kom efter lite drygt 3 månader så upptäckte jag till min förvåning att jag var inte bara lättad, jag var även lite taggad. Jag kände, nu kör vi. Det här var min chans att få trycka på play i ett liv som hade varit i paus. Transplantationen gick bra, förutom att det nya hjärtat inte ville börja slå. Det syddes in i mig och låg sedan där utan minsta lilla ryck. Det tog flera dagar innan det började komma igång. Jag var sövd i en vecka och låg 5 dagar med öppen bröstkorg och för att hänga i munnen. Men väl hjärtat kom igång så har det inte missat ett enda slag. Återhämtningen gick snabbare än förväntat. Och ganska snart så kom de där tankarna tillbaka på den där svenska klassiken. Tänk om jag skulle kunna göra det. Så jag började träna. Och inte ens 2 år efter min transplantation så stod jag på startlinjen till Vasaloppet. Och det var värt nästan mer än när jag gick i mål 12,5 timmar senare. Att bara stå på startlinjen betydde att jag hade redan vunnit. Jag hade vunnit tillbaka livet. Jag trodde aldrig att det kunde bli så här bra. Jag klarade av hela klassiken. Jag instruerar idag i självförsvar. Och jag har nu 6 år fått jobba med organdonationsfrågan. Förmod med organdonation. Jag har fått vara med och kämpa för att Sverige ska bli bättre vad gäller organdonation. Så jag brukar säga att jag har fått jobba med någonting som ligger mig väldigt, väldigt angeläget. Det är få förunnat att få arbeta med det som man verkligen brukar för. Jag lever precis som vanligt. Och förutom att jag har kunnat göra en klassiker så kan jag nu, till skillnad från när jag var sjuk, orka jobba, bädda sängen, bära kassar hem från butiken själv. Och jag ler nästan varje gång jag ser en trappa. Jag kan ta den 2 steg i taget idag. Det är de små sakerna som fortfarande 6 år senare spelar så stor roll. Och det går inte en dag utan att jag tänker på den person som har gjort det här möjligt. Min donator. Den tacksamhet jag känner, det är en helt ny känsla för mig. Och den känslan jag kommer bära med mig hela livet. Och det liv jag hoppas kommer bli riktigt, riktigt långt. Ni har nu möjligheten att hjälpa personer som är i samma situation som jag var. Ni har faktiskt möjligheten att rädda liv. Ta den här chansen. Gör skillnad.